LRFs mjölkdemonstration var ett väldigt bra tillfälle tycker jag för oss riksdagsledamöter att få träffa lantbrukare från hela landet. Och för min del särskilt så var det ju oerhört viktigt och tillfälle att få träffa de västsvenska lantbrukarna och få diskutera förutsättningar för hur man skulle kunna klara den här krisen som har funnits under längre tid och tyvärr fortsätter för de svenska mjölkbönderna. Det skapas tillfällen med sådana här mötesplatser att faktiskt få diskutera och det driver också på ett ökat opinionstryck för oss politiker att faktiskt leverera förslag till förändringar. Och det tycker jag är oerhört bra. För min del personligen så tycker jag den här frågan är oerhört viktig att man ska faktiskt kunna ha förutsättningar att kunna driva sitt företag och på ett bra sätt och då måste politiken också skapa de förutsättningarna för de svenska lantbrukarna. Och det tyckte jag mjölkdemonstrationen gjorde och det har också ökat ett tryck på att göra förändringar som faktiskt leder till skillnader så att fler mjölkbönder kan få ökad lönsamhet och faktiskt klara sig igenom den kris som har funnits under en längre tid.